Hej och välkomna tillbaka till en ny video, vilket känns väldigt konstigt att säga med tanke på att jag har inte lagt upp en video här på typ 10 år på min YouTube-kanal. Men vi är tillbaka! Och idag hade jag tänkt att vi ska reagera på svenska TikToks. Så med det sagt så tänker jag att vi kör igång. Vilket fönster? Fuck! Jag tappar en icke! Jag har två kvar. Det var en kyckling som hette Gullefjul som skulle ut på en promenad. Du är den 26-åringen i Sverige med sämst engelska. Nej, jag tror inte det. Nej, men alltså så dålig är jag inte. Utan jag alltså, I can talk English right now if you want. Bäst av 10 engelska ord. Och då ska ni gissa vad de betyder då. Löjtnant. Det är också, det är löjtnant. Det är lieutenant på engelska. Du måste skoja med mig. Vad säger lieutenant? Ja, lieutenant. Ja, men du skämtar med mig. Anna Bärst. Anna Bärst. Kan du bokstavera det? Una Basshed. Una Bärst. I'm biased. Anna Bärst. Just give me my mom. Men jag vet precis vad ni kommer göra. Nej. Jag ska säga till mamma. Fast du vet inte vad vi ska göra. Jo, det vet jag. Okej, vad ska vi göra då? Just give me my money. Nej, jo, du kommer inte. Nej, du vet inte. Kom. Jo, det sa kom. Ju det. Hej då. Hej. Ja. Det var häftigt med 70, får jag lov att säga. Men köp inte jordgubbarna då! Inga-Britt, gå vidare! De är rätt små också. Du får jättegärna smaka en. Nej, det är värre. Vad ser på hennes ansikte? Ja, man kan swisha. Jag köper väl en då. Ja, tack så mycket. Ha en fin midsommar. Tack detsamma, hej då. Hej! I feel her, I feel it. Och Silva, är det ett bröllopskläder eller vad händer? Bröllop, du har samma t-shirt som igår eller? Oh yeah, baby. Du snackar så om ditt land, om din pappa. Nej. Att du inte nej. Det är sista gången du ska jogga hem. Vi är bara skojar. Du ska jogga hem. Mike, Kimi, hejde, vi ses hemma. Jag ska visa den härlig låt. Hejde. Oh, det är reklame i YouTube, mate, där mu jebem. Hej! Ba jebem mu, jag kommer detonera Malmö, kolla sinne. Men jag vet inte ens vägen hem, snart! Bygget på varenda jävel! Men vi kom här jättelänge, då visste du inte det? Pa nej, sinne, vad är detta? Pa jag ska börja jobba snart så de blir klara någon gång. Oh, jävel! Vad gör du? Vad gör du? Jag hattar när det händer. Alltid! Sinne, jag måste till jobbet om en timme, kolla. Hej, vem försöker du lura, sinne? Men vadå, den här filmen senare, inget har hänt. Ja, passiv, inget! Jag hade kommit tidigare, det hade hänt. Det är ännu värre. Hej, jag är klar på FC Linköping. Vi ska till Champions League. Vi ska köra över alla lager. Så är jag. Slay, chicken nuggets mannen. Han är snäll. Nej, vem gör extra val? 500. Det är den här idioten. Vem gör? Vad heter han bredvid här? Jag har ingen aning. Det är inte bra. Det blir extra pengar. Ja, det är inte kul. Det är inte bra. Det går inte att bajsa i bilen. Du vet att jag inte gör det, Ali. Nej, han betalar. Ja, han vill veta. Det var jag. Ja, du betalar extra. Jag är barfota på en line. Jag beställde Fodora till fel adress. Jag ska gå och hämta den. Låst det. Varför knallar jag fryser så det? Var är min mat? Yes! Give me my money, give me my money! I have no... Yes! Ska det laget kunna bara åka till Burger King och hämta dig själv? Vem fan äter Burger King? No hate om du äter Burger King. Vänta lite. Rosmarie. Tom!
med glassmak. Om du blir min fru ska jag ta dig här och nu. Men om du inte kan får du ta en annan man. En gång till! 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 Shh! Toblerone! Med glassmak. Alltså, ursäkta. Semlan är galet stor. Klarar du den? Ja, jag har inte ätit frukost än. Hej då! Tack för oss, tomteblås. Släck där ass. Människor har för mycket fritid på sina händer. Fy fan. Vem är det så här fisken ser ut? Jävla bakterier. Jag ska smaka den. Och så. Ursäkta, vart ligger musiksalen? Då? Nå, så. Så nej, pappa. Och så då vänster. Och då så då nej. Så då spela och då. Och då bara vänster. Och pappa då är stänga då. Så då vet jag. Och då fattar? Ja, tack. Ursäkta, vart ligger musiksalen? Okej, säg men jag köper allting min 15-åriga lillebror pekar på. Inne på. Alltså Emily. Emily i mitt hjärta, älskar henne. Nej men hon är det sötaste vi har. Älskar henne. Eko! Nästa. Ja, jag får äta till va. Nej, tyst. Tandborste. Filip, jag skulle vilja kolla på lite krukor. Lär vi till dig eller till mig? Ja, till dig, men jag exakt. Kan väl... Den kostar 12,98. Ta två. En plaid. Her arms are cut off. Her legs were cut off. Lad? Ska man bara ha Edvard Blom. Livet på OM, pinne. Sån här också. Men en till? Ja. Ja, men då får du fråga Edvard Blom. Det var en kyckling som hette Gullefjun. Han skulle ge sig ut på promenad. Och solen lyste och gräset lockade och hela världen var så hjärtans glad. Det fanns ett hål ut i hönskåsnätet där genom trippade på detta fjät. Den lilla gullefjun med mjuka silkestun och alla hönsen sa kakakaka. Och alla hönsen sa kakakaka. Det var... Kan du släppa den? Släpp på Spotify. Helst igår. Cover. Här är Alfons Åberg. Han är jävligt grish. För han har mjuat hela morgonen. Alfons har en dejt med Smilla på Lion Bar och behöver Luxmaxa. Var det ikväll du skulle rissa upp en giat, Alfons? Ropar pappa igen. Ja, boomer. Men lämna mig i fred. Ja. Jag behöver locka in. Gå, Alfons! Gå, Alfons! Alltså, vår generation är så jävla brainrot, helt sjukt. Sjung en svensk barnvisa. Hur gick den igen? Förlåt. Det är lugnt, du kan tänka hur länge du vill. Så vi kan stära hela dagen, men jag tar... Ja, jag vet. En som en, två som en, tre som en kaktus. Den där tjejen har jättekonstigt hår. Ja, det har. Är du fortfarande bajsnödig? För helvete. Heja, heja! Heja! Var det hon du tyckte var snygg? För helvete. Varför uppfostrar folk inte sina barn? Ja, vad fina de här var! Ska vi sno dem? Han hade kilt på sig. Vem
Lägg. Jag tänkte bara för om har kikt. Tyst. Det är inte fint. Tyst. Du vet att hela åderpålen sticker nej, ut. Nej för helvete, nu räcker det. Nu räcker det. Nu räcker det på riktigt. Har pappa trimmat den? Så du behöver inte hålla i gasen hela tiden. Om det går för fort så släpper du på gasen. Okej, titta fram och kör. Oj! Nämen. Andas diafragman heter det. Så tänkte du ska vara typ bred som en oxe. Ja. Och så ska jag liksom trycka in och känna att det är någon som typ slår i magen. Ja, ska jag slå dig i magen? Okej. Så. Och känna typ så här. Typ så, ja. Okej. Andas diafragman heter det. Så. Skriver du råttor på Rizlords? Skriver du ljusar? Ica Maxi Nacka har levlat upp. Nu har vi uppgraderat den internationella godishyllan. Och den är full med next level Sigma snacks hela vägen från USA till Asien. Den här påsen är så Riz att den kommer få dig att skriva dig ända till Sigma Land. Rizzed up snacks. Fattar ni? Sour Patch Kids. Rena brain rot godiset. Maxat med WB-smak. Det här får smaklökarna att gå Riz mode. Dopp, dopp. Yes, yes. Så skriv dig hela vägen till oss på Ica Maxi Nacka om du är redo att gå full Riz mode. Alltså Ica Maxi Nacka, vad fan håller ni på med? Hard watch. Riktig jävla hard watch. Okej, hörni, jag tänker att vi avslutar där. Och jag hoppas att ni tyckte det var kul att kolla på lite svenska TikToks med mig. Ni får gärna skriva ner i kommentarerna vad ni tyckte. Så får ni inte glömma att likea och prenumerera, så kanske det är just en av dina TikToks som dyker upp i nästa reaktionsvideo. Puss, hej!